Tjena, välkommen till Övrigt Glas, den svenska ölkanalen. Idag ska vi testa Ängöl, California Common. Det var länge sedan jag drack någonting från Ängöl. De brukar ju leverera, brukar göra jävligt bra öl. Deras lager är ju prima lager, heter det. En av Sveriges bästa skulle jag vilja påstå. Men det är inte därför vi är här. Utan det är California Common idag, vilket är lite samma stil. Så jag tror ju tyvärr inte att den kommer leva upp till den prima lagen eftersom jag är som jag är. Men speciallager från Kalmar. 10-årsjubileum. Härligt, härligt. Grattis på 10-årsdagen. Kul. 5,2%. Precis som sig bör. Den ser jävligt full ut. Fan, knökfull. Ja, men alltså vi kör. 23,90 har den kostat på Systembolaget. Ja, det gick bra. Åh fan, här går inget till spill och det är fan kantkänning. Ska vi läsa på en gång då. Maltig smak med inslag av ljus sirap, apelsinskal, mörkt knäckebröd och grapefrukt. Mörkt knäckebröd? Okej. Okay. Säger ni det så, då är det väl mörkt knäckebröd. För min del så låter den beskrivningen inte som att den blir optimal för mig. Men vem är jag att bestämma innan? Ja, det brukar jag göra eftersom jag är lite dum i huvudet. Men så kan det vara. Det var säkert en bra bild framtäppt i alla fall. Ja, dofta då. Ska vi se om vi hittar knäckebröd? Ja, kanske. Knäckebröd är ju den maltiga tonen. Det finns viss citruston där som sig bör i en sån här. Doften säger ungefär mina förväntningar. Tyvärr. Grapefrukt står det. Det är ju svårt att tro att det ska vara den här. Ja, men alltså vi kör. Tja. Knäckebröd. Är det mörkt knäckebröd? Oklart. Men faktiskt lite knäckebrödton. Men det är klassiska malttoner. Jag tycker det här är en överskattad stil. Jag är ledsen. Och ölen är bra. Den är välgjord och korrekt och ska vara så här. Så det är inget fel på ölen. Men för mig är det här en tråkig stil och en överskattad stil. Ja. Och sen är det en massa palmer där. Och då säger man California Common. Ja. Speciallager. Ja. För mig lyfter inte det här. Alltså, okej, drickbar sommaröl. Men det kunde ha varit vilken basic lager som helst egentligen. Ja, nej, men det här det lyfter inte alls för mig. Med det sagt så, ni som gillar den här stilen, vad ni nu dricker i den här stilen, ni kommer ju uppskatta den här väldigt mycket för den är fräsch och frisk och trevlig i stilen. Men för mig är den tråkig öl, jag är ledsen. Antalsnittet ligger på 3,41, Hippo-Ripper hittar den inte. Och vad kommer jag sätta för betyg då? Det är orättvist, man ska sätta stilmässigt, men ja, jag tycker vad jag tycker också. Det där är ju ett dilemma, ska jag sätta den för att den är välgjord och bra? Nej, det tänker inte jag göra. Men det är därför vissa stilar kommer högre eller lägre också på sådana här incheckningsgrejer. Ja, nej, men jag tycker att vi kan ge en plain 3. Alltså, jag tycker stilen är tråkig. Jag kanske till och med kan sätta lite lägre. Men det är ju liksom taskigt också eftersom... Ja, ni fattar den här. Nej, men jag sätter 2,75. Och det är ju för stilen. Ölen är välgjord, men stilen är inte min grej. Så är det bara. 2,75. Ängel kan, men det här är inte min stil. Ciao!